Hejsan, det är dags för veckobrevet. Det är dags för sista veckobrevet faktiskt. För den här fredagen är veckan innan avslutningen. Och bara för att det är sista veckobrevet så tänkte jag att jag ska göra det här veckobrevet både för ni på Graf på distans och Cross Media och Design. Ja, därför att det känns som att det är på något sätt att vi knyter ihop påsen. För att vi har ju alla kört på distans nu på våren. Och ja, det har ju varit lite märkligt och lite konstigt att vi... Ja, det blev lite konstigt. Vi har gått igenom många olika saker tillsammans. Även på hösten. Ja, men vi hade ju en hel datakrasch som var helt galen. Och vi förlorade alla datorer, typ. Ja, vi var tvungna att byta ut allting. Men vi klarade det ändå. Ganska bra faktiskt. Och när jag tittar på hur det ser ut i statistiken på närvaron, det vill säga inlämnade projekt, så ser det faktiskt helt fantastiskt ut. Både för Graf och på Gras. Väldigt hög närvaro, väldigt mycket inlämningar och sånt där. Så det känns jättekul. Det är väldigt roligt att få vara era lärare. Jag känner mig verkligen stolt. Jag blir verkligen glad varje gång jag går in och tittar på era projekt. Det är så roligt. Ni har gjort ett fantastiskt jobb. Verkligen. Som sagt var, välkomna Cross in i vårt veckobrev. Och välkomna er Graf också såklart. Vad är det som händer nu? Ja, den här dagen så är ju faktiskt den dagen jag skulle lova. Jag ska berätta lite grann vad som händer nästa vecka. Vi har ju lite olika avstämningar och sånt som vi måste göra. Bland annat, en av de viktigaste sakerna är ju att ni har sista inlämningen på måndag. Och det gäller faktiskt både för Graf och för Cross. Och det är måndag och allt material måste vara inne innan klockan 13.00 på måndag. Och för krossarna så gäller det att slutprojektet måste vara klart 8.30. Jag måste ha det, finnas så att man kan titta på det 8.30. För vi kommer ha en genomgång. Och den genomgången kör vi live som vanligt. För de som går på Graf, ni behöver inte lämna in det förrän senast 13.00 såklart. Så 13.00 är den tiden som vi har som deadline. Sen så har vi tisdag. Den dagen är det tanken att alla på både Graf och på Cross är välkomna till skolan. Om det är så att du behöver plocka upp någonting som du har glömt på skolan. Eller om du har någonting som du vill lämna tillbaka. Då kan du komma på tisdag. Och det är mellan 12 och 14. Så mellan 12 och 14 på tisdag så kan du komma fysiskt till skolan och lämna dina saker. Inte innan och inte efter. För det kommer vara andra klasser som kommer komma in under de andra tiderna. Så vi måste tänka på avstånd och tänka på alla de här hälsoaspekterna. Så det är väldigt viktigt. Så det var det. Men också för tisdag, även om vi har den här tiden att komma på tisdag 12-14, så tänker jag att 10-30 så har vi samling. Det är Cross som har samlingen. Så att Cross, vi kommer samlas som vanligt för en liten snabb hälsning på morgonen innan ni kan gå vidare till att komma till skolan. Det kan ju faktiskt vara så att vissa av er inte ens kommer till skolan för att ni isolerar er, kanske i riskgrupp och sådär. Det var tisdagen. Och såklart, jag kommer ju också vara där på tisdagen. Så vi får ses. Vinka till varandra. Sen har vi avslutningen. Den sker på onsdag. Och den kommer vara gemensam. Vi kommer ha ett gemensamt möte, klassmöte,
Det vill säga både Graf och Cross kommer ses. Vi har tid klockan 10.00. Och jag kommer lägga upp länkar till klassrummet, eller till det meet-klassrummet vi kommer ha. Vad säger jag? Meet-konferensrummet vi kommer ha. Jag kommer lägga upp det i allrum för båda klasserna. Så att ni hittar. Och så kommer vi komma in där, så kan vi gå till dem, in i det rummet, så kan vi ses där. En sak som är viktigt för den här sändningen på avslutningen är att vi måste ha kameror på, så att vi måste synas, säga hej till varandra. Så det gäller inte, man kan inte ha mikrofoner. Mikrofonen kan man nog ha av sig till att börja med. Men kameran, den måste vara på, så att vi ser varandra, så inte bara svart. Utan vi ska ha synligt, så att se till att ser spektabel ut. Vi kan inte sitta i pyjamas. Eller så kanske man har det som en liten fashion statement. Det får man också ha i och för sig. Sen, vad som kommer hända på den tiden som vi har tillsammans, det kommer jag berätta när vi kör igång. Det är en sak som vi kommer göra, som ni kommer få som en uppgift till det. Och det är att jag tänker att var och en av er ska göra en liten kort filmsnutt där ni säger hej och glad sommar och lycka till med allt. Ungefär så. Eller så vill man kanske ha en liten hälsning i form av en dikt eller någonting. Då får man göra det också. Jag kommer lägga upp lite instruktioner om det nu på måndag, så att du vet vad det är för någonting du ska göra. Och hur jag vill få materialet. Sen så klockan 11 efter vårt möte så kommer vi gå in i ett gemensamt möte med hela skolan. Så vi kommer ses med hela skolan i en annat klassmeet, eller ett meet, en meetkonferensrum. Och jag hoppas att allting kommer fungera smidigt, så att ingenting kraschar eller någonting. Men tanken är då att när vi är där inne så kommer Jeremias hålla ett tal. Alltså vår studierektor. Och sen så kommer, ja, så efter det så avslutar vi helt enkelt hela kursen. Men skulle det vara så att det händer någonting, att saker kraschar och sådär, då så tänker jag att vi kommer mötas igen och samlas inne i vårt första klassrum som vi träffades. Det är vårt första meet som vi träffades. Men jag kommer ge instruktioner om vad som gäller på onsdag, så du vet hur du ska göra. Men det var faktiskt allt jag hade att säga för den här gången. Nu hoppas jag att du får en väldigt fin helg. Och själv så ska jag sitta här lite och bara njuta av att vara på den här platsen. Det var faktiskt min dotter som tipsade om den här platsen, som hon har döpt till bästa platsen. Och det är verkligen en väldigt trevlig plats. Den är lite hemlig och inte helt lätt att komma till. Men man kan sitta här och man kan grilla här också och bara titta ut på utsikten, en fantastisk utsikt. Och sen är det faktiskt sol här nästan hela dagen tills solen går ner, som jag förstår det. Vilket är väldigt mysigt. Ja, och sen är det vatten här, man kan ju också bada. Ha det så bra nu och så ses vi i nästa vecka. Tjingeling!